För morgonbris av Carl August Tavaststjärna, läst i svenska för LibriVox.org av Cecilia. Solen i luften är mellan sky som har regn att bebåda, och sydvästen tillräckligt kry att mot aftonen råda. Morgonbrisen i unga år förde ut mig på fjärden. Regnskyn fällde en tungsint tår. Så var början av färden. Brisen sopade fästet klart, båten lutade över, och så fick jag tillräcklig fart för en vacker manöver. Kom och följ om du så har lust, följ mig ut över fjärden. Stå med brisen min egen dust, se som jag upp på världen. Tjocknar molnet framför oss mer, blir ej leken så stilla. Skummet glittrar när solen ler, båten står sig ej illa. Än är solen fullkomligt skymd, än ger glans den åt färden. Och framför oss en svartblå rymd, livet, friheten, världen. Slut på dikten. Den här inspelningen är av allmän egendom.